Så nu har jag programmet. Där kan jag trycka på plustecknet. Då skriver jag kod .05 som handlar om logik. Nu inne i programmet, då kan jag bara kasta de här blocken som syns. Och sen ser jag att det är 3 delar. Till vänster har vi ett kort. Där kan vi titta på vad som sker när vi skriver våran koder eller kommandon som vi använder här. Och sen i mitten har vi de rubrikerna som de här instruktionerna som delas upp i olika rubriker. Men just idag kommer vi att jobba med den här rubriken som kallas för logik. Tidigare hade vi jobbat med grundläggande, sen input. Vi jobbade också med led och vi tittade på också variabler. Det var sista lektion. Och den här lektionen ska vi prata om logik. Om vi trycker på den här knappen eller på den här rubriken logik, då ser vi det dyker upp det här. Där står villkor här. Det finns 2 typer av kommando. Där kan vi göra villkor. Och sen också finns en annan typ av kommando där vi kan jämföra. Vi kan jämföra siffror med varandra eller vi kan jämföra text med varandra. Text med annan text. Och sen har vi också på slutet här andra typer av kommando där vi kan använda de här orden som finns i booleanska och eller inte, sant och falskt. Just nu jag ska gå igenom några av de här kommando och jag ska ta ett exempel som ett exempel från matematik. Till exempel när vi ska jämföra siffror eller texter eller talen. Och kan jag bara direkt börja så här. Om jag ska nu ta fram det här grundläggande och sen och tänker jag att jag ska jämföra talen som är negativa och talen som är positiva. Då kan jag göra så här. Till exempel vid start. Om vi ser vid start här. Jag tar fram vid start. I vid start vill jag göra så här. Skapa ett variabel. Jag behöver ett variabel. Jag ska skapa ett variabel. X. Jag har skapat ett variabel. Och då vill jag ha det här variabel. X till 0 i början. Då nu har jag X är lika med 0. Och sen vill jag också ha lite knappar så här. En knapp A och knapp B. Med knapp A kan vi exempelvis ändra på det här variabeln X. Och vi kan också ändra på det uppåt. Det betyder när vi trycker på A, då ändras X med 1. Det ökar med 1. Och jag kan visa det här på skärmen så att vi kan se att det är sant, att det händer. Att det är nu. Så det är det här. Sen tar jag fram X-variabeln. Och sen så tar jag hur det funkar. Nu ser vi så här nu. X lika med 0 från början. Och sen när vi trycker på knapp A ökar X med 1. Och det visas på display. Vi kan så här se. Så. Då trycker vi på A blir det 1. Trycker vi på A blir det 2. En gång till blir det 3. Ser ni? När vi trycker på knapp A ökar variabel X som var 0 från början. Och det blir nu 4. Jag kan på samma sätt göra en knapp till som vi kallar för knapp B. Och med knapp B kan vi sänka det här variabeln X som var 0 från början. Jag kan bara göra i liten ordning här. Så det blir snyggt. Så här nu. Så ser ni här med knapp B ändras X inte med 1 men vi ska ändra med minus 1. Vad betyder det? När vi ska ändra X med minus 1. Det betyder X som var 0 från början. Det kommer att sänkas till minus 1 och sen det blir minus 2. Det går ner och ner hela tiden. Jag kan nu testa båda två. Om jag ska trycka på A. Det ökar med 1. Då blir det 1. Blir det 2. Blir det 3. Blir det 4. Blir det 5. Blir det 6 och så vidare. Men om jag trycker på B.
så ser vi här att vi har skrivit att ändra x minus 1. Det vill säga det kommer att sänka med 1 varje gång vi trycker på B. Nu trycker vi på B blir det 5. Trycker vi på B det blir 4. Sen B blir 3. Sedan 2 och så vidare. Nu har vi gjort nu vi har inte ens börjat med logik. Men nu om vi ska kolla nu vilka av de här talen är positiva tal och vilka är negativa tal. Då kan jag hämta en logik och en huvudkod som kollar på det hela tiden. Om vi tar fram här för alltid. Och sen inuti för alltid ska jag hämta det här logiken där jag kan jämföra om annars. Det betyder om det här är så, annars gör det så. Det här om annars kan vi få hur många villkor som helst. Bara vi trycker på plustecknet, det dyker upp andra villkor. Men just nu jag behöver inte många villkor. Jag behöver bara ställa 2 villkor. Det första villkoret, jag ska jämföra. Hur ska jag jämföra? Jag behöver det här jämförelsen. Jag ska jämföra här istället för sant. Jag ska jämföra något med något annat. Jag ska jämföra xan med 0. Är x 0 och lika med 0 eller större än 0. Jag ska använda det här symbolen, den matematiska symbolen. Större och lika med. Är x större än 0? Är x lika med 0? Då vet jag att det här xet är positivt. Jag kan bara skriva som en text här. Vissa sträng, det är skriven text. Då skriver jag att det här xet är positivt. Det kan göra så här nu. Positivt, bara p. Positiv. Det här talet är positivt. Men om det här, jag kan ha samma villkor nu igen, men jag ska bara byta matematiska symbolen till mindre. Om den är mindre än 0. Om x är mindre än 0, då vet jag att det här är negativt. Då jag ska skriva att det här är negativt. Så jag ska byta det här ordet, det blir negativt. Negativ. Så här nu, om jag ska sammanfatta det här exempel, då kan vi märka så att koden i början gör att x är lika med 0. Och sen har vi knapp A, där kan vi ändra på x uppåt. Vi har knapp B, där kan vi ändra x neråt. Och sen har vi en kod som är en huvudkod. Där det hela tiden tittar på hur mycket är x. Om x är större än 0 eller lika med 0, då kommer det stå här positivt. Men just nu, i början här, vi vet att x är lika med 0. Och det betyder x är positiv. Och det visar här på displayen. Positiv. Sen här, P, O, S, E, T, E, V. Positiv. Men om vi ska testa nu, få det här till mindre än 0. Till exempel vi ska trycka på B så det går ner. Då nu ser jag så här nu, hur mycket är x? Vänta, det ska gå ner. X är minus 1. Och minus 1 är negativ. Nu visar det att det här är negativ. Ser ni? Om jag ska trycka en gång till, det blir minus 2. Minus 2. Och det är fortfarande negativ. N blir det. Men om jag trycker på uppåt, då ändrar. Men nu här vi märker att det kommer en text här som snurrar så här. För det ska inte bli så här text som snurrar. Jag kan bara förkorta här. Positiv till P och negativ till N. Så här nu kan vi se direkt att x är lika med 0 är positivt, det står positivt. Om vi ska höja till 1, då x är lika med 1, det är positivt, det är P. Men om jag ska gå ner till 0, det blir positivt igen. Men om jag går till minus 1, då blir det negativt, blir det N. Minus 2, då blir det negativt igen. Det blir N. Så nu har jag visat hur man använder logik för att göra en kod som visar om ett tal är negativt tal eller att det är positivt tal. Så jag kan bara nu stänga direkt alla de här och sen skriver jag en till kod. Där kan jag titta på till exempel vilket tal är störst. Om vi ska välja mellan 3 tal, då
skriver jag en kod där visas det tal som är störst. Och kanske det kan ta mer tid nu om vi gör det så här. Men jag ska göra det i nästa filmen. Jag ska försöka fixa en till film där jag visar ett exempel där man skriver en kod som visar vilket tal är det största talet. Tack för idag.